Såg ni hur nära jag var? Not really close, oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Enke, hej, vänta, oj. Okej, nu är det så här att jag fick reda på någon, eller jag har fått reda på det, men jag har aldrig orkat, alltså hoppa där, allt sånt. Men eftersom Dusty försvann för typ, eller sprängdes upp för typ några veckor sedan, två eller en gång, så nu så har de, så där hade de skaffat en ny Minja. Nu pratar jag så dåligt. Så nu har de skaffat en mini Dusty. Och ja, den är, vet du vad den är? Ja, här. Här är den. Så, och jag tänkte att vi skulle prata på här. Och nu skulle vi se om det var bra ljud. Så vi, alltså ja. Visst är det mycket mer så är det. Jag droppade bara snabbt förut under en challenge så. Men jag såg ingenting förutom en grön tackskull. Så okej, okay, vi börjar här. Landa här. Ja, här i kameran då är det en challenge. Här är en blå pan. Ja. Så. Vad ska jag säga? Alltså. Jag ser kanske att jag har kanske inte riktigt slutat än. Men. Och så att det bröt ut den ner för det här var inte nog det bästa liten. Åh, vad långt. Herregud. Kan vi hitta en ål? Ja. Så. Men vi hittade i alla fall det vi behövde. Men alltså. Ja. Jag skulle kanske inte droppa här varje gång. Om man får säga. Om man får säga så. Nej men. Alltså. Och det här är allt. Nej, här finns det också. Okej, om man men alltså jag menar kom igen. Okej, för er som är nybörjare som vill kampa. Kampa här, för här är det nice. Men jag tror dock aldrig att titta på den här. För jag har aldrig tänkt på det här ens. Jag bara åh, en ny Dusty. Ja, det var ju inte så mycket luta direkt, men. Faktiskt. Här finns ju bättre än nog. Jag gillar att cirkeln är innanför vattnet. Jag kommer följa efter honom tills han
står still. Nå er det Kaigwang, men han er bra da. Tenk så han var så proffset. Oh my god, jeg tror jeg klarer et all. Fast han kommer, oh nej, og så inte att han tar sig upp på det berget. Lol. Är det äpplen? Nej. Okej, snart måste jag nog dra ett kort. Eller något här. Vänta. Nej. Nu tar vi en poison. Själva inspelningen, alltså att man ser att man inspelar, är i vägen så jag ser nästan inte riktigt grannan. Ska jag... Alltså, du skojar. Jag vill inte spela igenom då. Det här tycker jag är så onödigt. Ja, vi har campfire. Nej, jag skjuter. Du måste ändå göra någon nytta. Håll shield, nu har det varit så bra. Sundlocke. Hade han någon shield? Nej. Han tog ju damage på sig själv också. Sorry, det var nog inte den bästa spelaren jag har. Just många tycker att jag har konstiga givant.
Och det skulle jag hålla med också om. Men det har jag ju faktiskt. Jag har en på emot. Nästan har inte använt min handgraf eller någonting. Åh, tack gud. Åh, vad nice. Vad ska ni se när det är småfil? Skulle man kunna tro att det är någon där? Är det ingen öl? Nej, och där är en. Jo. Man ska göra samma som när jag gjorde förra. Personen. Men det där. Jag har inte träffat henne. Ibland låtsas jag som att jag skjuter. Ska kolla om jag träffar, för jag är ganska bra också. Men de failar eller om det där var möjligt. Gick han in i huset? Ingen här va? Såg ni hur nära jag var? Vänta, alltså jag måste gå annars. Oh my god. Tänk så har jag stått stilla och uväckligt. Nej, usch. De hade så stilla där. Ding dong. Jag har använt inte han. Hon har det smala sitt också. Där igen. Vad ska man säga om det här stället? Det var ju...
Sorry, inte det bästa stället. Alltså. Nej, men jag vet inte. Ja, men i alla fall, hoppas att ni gillar den här videon. Och ni kan pröva själv. För liksom, ja, nästa gång kanske lägger en lila skar där. Och ni har burst ändå. Som här. Burst, alltså rifle, den. Jag vill bara säga om den. Jag tycker, jag hatar den. Så jag tar hellre Nila Scar än Legendary den. Så det är det jag tycker om den. Och sen, okej, jag ska nog köpa Love Ranger idag. Det är väl, och jag vinner. Och den här är också nice. Jag skojar. I alla fall, hoppas att ni har det bra. Ja, hejdå.